Liam och Amy planerar en temakväll för föräldrar på skolan. Det ska finnas fruktskålar i varje klassrum. I en skål ska det finnas 5 apelsiner, 8 bananer och 12 äpplen. I en fruktlåda finns totalt 400 frukter. Förhållandet mellan de olika frukterna är detsamma i fruktlådan som i skålen. Hur många frukter av varje sort finns det i fruktlådan? Så här får vi räkna lite andelar. Alltså hur många procent av frukterna som finns i den här skålen är apelsiner, bananer och äpplen. Så vi tittar på, börja med apelsiner här. Och så tittar vi på andelen. Och när vi räknar så räknar jag delen genom det hela. Sådär. Så då tittar jag, jag har 5 apelsiner. Och hur många frukter har jag totalt då i en sån här skål? Vi skriver det här uppe, nu blir det lite kluttrigt här. 12 plus 8, det är 20 plus 5. Det är lika med 25, alltså 12 plus 8 plus 5. Det är alltså 25 frukter i en sån här fruktskål. Så 5 genom 25, det är andelen apelsiner. 5 delat med 25, det är alltså 0,2. Och så gör vi likadant med bananer. Andelen, det är 8 stycken bananer av 25. 8 delat med 25, det är 0,32. Och sedan då äpplen. Andel, 12 äpplen genom 25. 12 delat med 25. Det är 0,48. Så, där har jag de olika andelarna. Så 0,48, alltså 48% av alla frukter i den här skålen är äpplen. Och det betyder att 48% av de här frukterna som finns i den här lådan är äpplen. Och 32% av alla frukter i den här fruktskålen är bananer. Och det betyder att 32% av de här 400 frukterna är bananer. Och här har vi 0,2 och det är 20%. Så 20% av alla frukter i den här skålen är apelsiner. Och det betyder att 20% av alla frukter i den här lådan är apelsiner. Så då kan vi börja att titta på apelsiner i lådan. I den här fruktlådan. Och då har vi alltså 400 som var det totala antalet. Multiplicerat med andelen här 0,2. Så 400 gånger 0,2. Det är 80 stycken. Och så sen kör vi bananer. I lådan. Då har vi återigen 400 frukter. Och 0,32, så har vi 400 gånger 0,32, 128 stycken. Och äpplen i lådan. Då har jag 400 frukter som är det totala antalet gånger andelen 0,48. Lika med 192 stycken. Så svar. I fruktlådan. Finns. 80 stycken apelsiner. 128 stycken bananer och 192 stycken äpplen.
Så.